Godmorgon allihopa, jag har precis kommit upp. Och dessvärre idag så mår jag inte så bra. Jag känner att jag både börjar få öroninflammation och även har jätteont i halsen. Och idag ska vi även åka till Alingsås och spelning, så att klockan är 7:30 nu och jag känner bara så här. Men vad ska man göra? Det är bara dra på ett glatt humör, gå in i duschen och försöka komma igång. Vi hörs lite senare. Sådär, nu har jag... Oj! Fan, kolla, jag har så jävla mycket disk här. Nu har vi precis packat väskan, allt är klart. Och vi ska åka mot... Piteå. Nej, jag ska bara... Alingsås är det. Svårt att komma ihåg alltid. Så, då går vi. Vänta, jag klipper. Tja! Oj, kom igen alla. Den höll just på att ramla, jag kommer efter. Tja allihopa, vi är på väg mot Alingsås. Hej. Alingsås. Är du taggad, Jamal? Ja, jag är fan taggad. Alla är sjuka idag, exakt som jag sa i morse när jag vaknade. Alla är sjuka, alltså på riktigt. Jag är helt förkyld, efter Spanien, jag vet inte vad som hände. Man blev har fansröstat. Vi ska gå in och köpa en iPhone-laddare. Som jag glömt. Och jag ska kissa bakom huset här borta. Livs liv. Jag Malmö ska kissa bakom huset. Jag ska sträcka nacken. Waxel! Och du kan sträcka Waxel! Vill ni se hur Axel ser ut? Vi ser Waxel. Hej Braxel! Waxel! Kan vi gå nu? Ja, nu går vi. Ice cool. Vi ses där. Jag har fått någonting som vi ska äta i bilen som Samir inte kommer få äta av. Nej, kan få en. Och vi ska jacka zender. Ja, vi ska äta. Men här är våran loge. Sjuka är vi allihopa. Hej. Hej Dose. Och här vet jag inte vilka de är. De jobbar här i alla fall. Hej hej. Hej. Tjena. Alla är ju snälla på det här. Alingsås levererar. Där ska vi spela. Kan gå ner och kolla. Det bästa med att vara i Alingsås är att det regnar. Såklart det regnar. Axel, är det du som har beställt det här vädret? Hej! Ja, vi tar sen, vi ska köra lite soundcheck bara. Hur många kilo är det som ska i? Vi kör i tills det tar slut. Ja, det är bra. Kör hårt. Tjena crew. Tjena. Tjena. Viktor, kul träffas. Johan. Tjena Johan. Tänkte faktiskt visa er hur våran bil ser ut som vi åker runt med nu hela sommaren. Vi har ju ungefär 82 gig den här sommaren och här är den. Vår lilla pärla. Riktigt fin här faktiskt. Känns bra att vi är ett skönt gäng som åker, för jag tror inte man skulle orka med den här sommaren annars. Alla är taggade. Nu är det soundcheck. Och soundcheck betyder att man... Vad betyder soundcheck, grabbar? Vi kollar lite ljus så det låter bra. Låter det bra? Ja, det låter jävligt bra. Är du taggad? Ja, taggad som fan. Berätta, vad är ditt jobb här? Jag tror jag har frågat dig det förut. Jag spelar ju kul. Lite sån här synthesizers. Och du då, Maran, vad gör du? Gitarr. Och kapellmästare. Det vet du. Vad betyder kapellmästare? Berätta. Ja, det betyder att man hittar ett skönt band som ska kunna kompa er. De här grabbarna, man då. Och vilket gäng. Och den här jäveln, han hittar du på loftet eller på vinden eller på soptippen eller... Vad hittar vi dig? Det ser bra ut. Hallå, hallå, hallå. Shake, one, two, two, shake. Take, take. Everything is shake. Okej, okay, men droppa en låt då. Vi är Alingsås. Vad är du testa för låt, Samir? Sätt på ljudet ut också. Ja, vi kör... Vi kör guld, va? Nej, bada naken är bra, för då får vi hela sånggrejen. Ja, kör bada naken. Då kan man börja komma in i rösterna. Men bada naken, kör lite lägre. Hej allihopa. Johan, vad duktig du är! Johan? Okej,
Okej, kör då, fick feeling. Nej, saxofon. Groovy. Sådär, nu har vi precis. Jag försöker avvänja mig att det är min kamera. Man ska bara köra på. Det här är en cool polare att hitta. Vad heter du, mannen? Buster. Buster, bästa killen. Och vi har fått lite, vad heter det här? Pyttipanna? Ja, pyttipanna och ägg. Personalmat. Ja. Jobbar du här? Ibland. Ah, vad nice. Vad är det du hjälper till med då? Lite vad som helst. Vilken kille. High five, Buster. Vet du vad ni har köpt för någonting? Alltså, den är så himla fin. Är det till mig? Ja. Kom, ge mig en kram. Bästa tjejerna. Tack så jättemycket. Jag är sjuk, jag ska ut, sådär är precis kommit in här på mitt hotellrum i Alingsås. Man ser scenen härifrån. Här är i alla fall mitt rum, tänkte jag visa er lite. Nu är det jättemörkt här inne, lite grann. Här kommer man in. Så är det dusch och toa och hela kittet. Jag ska faktiskt gå in och duscha nu, jag känner att jag är helt svettig. Och sen eftersom att jag är sjuk just nu också så känns man lite extra. Men det blir nog bra. Och här är mitt rum. Tyvärr så kommer vi inte bo kvar här i natt, utan vi kommer åka hem i natt. För att vi... för det blir så sent annars. Och vi får avlänsa vara hemma. Och då får man sova några timmar innan vi ska upp och göra nästa grej imorgon. Ni får följa med på det såklart också. Här har jag i alla fall fått det från några tjejer. De vet vad jag gillar. Det är Noblesse och chokladbollar som är min största favorit i livet. Alltså ibland undrar jag vad jag håller på med. Såklart nu när vi precis ska gå på scenen precis alldeles strax. Det är klart att jag inte häller ut allt i väskan. Alltså jag öppnade necessären och då har hela mitt raklödder bara... Så hela väskan är förstörd. Nu är vi på väg till spelningen igen. Eftersom jag tappar allting så blir det inga kläder, utan det får bli sakta jag hade på mig från början. Så. Hej tjejer! Hej hej! Är det bra med er? Ja! Vad gör ni idag då? Vi ska spela med er! Är ni taggade? Ja! Då kör vi! Är du taggad, mannen? Ser jag taggad ut? Är det fest eller? Är vi i Göteborg? Är vi i Alingsås? Alingsås? Alingsås goodiebag. Men jag vet, jag fick den av våra fall. Alingsås! EM, är ni med? Nu dansar vi i sommaren. Nu lever vi som igen, den bästa fucking feelingen. Vilken show när vi gör det tillsammans. Och idag som ni ser har vi med vårat band. Inte varje dag, vi har inbjuden på gitarren. Nu är det dags igen, min vän. Vi har ju stämningen. Så sjung, hallå, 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 hallå. Tillsammans är vi alltid bäst. I kväll så blir det fest. Så sjung, hallå, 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 hallå. Oj, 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 oj. Inga mera selfies, för vi ska ta en grupp. I kväll blir det så fest. Vi ska bada nakan på Sergels torg och leva livet utan sorg. Absolut. Var det en bra spelning? Höll de sig i schack? Ja, men jag vet inte riktigt vilka de som spelar. Nej, det vet inte jag heller. Hela publiken höll sig i schack. Axel tjatar. Ha det bäst. Yes. Springfatt. Vart är vi ska sitta någonstans? Där inne, det är jättemysigt. Okej. Tjena! Vi ska alltså sitta här inne. Hej! Ah, bästa! Bästa, vi kör. Ja, som sagt, kolla inte i din viewfinder. Är det bra med er? Smakar det? Smakar det gött? Ja, det smakar som tusan gött. Okej, nu ska vi sätta oss och signera här i några timmar. Jag antar att det blir det. Jag känner min hals håller på att säcka ihop. Men, vad gör man inte för sina fans? Underbara fans. Ja, då har vi alltså kön till att skriva autografer. Är du taggad, Samir? Ja, bra. Hur många timmar tror du det här är? 4. Tjena, är det bra? Nå, bästa. Vi ses snart. Äntligen klara. Vi har suttit och signerat i hur många timmar som helst. Gick det bra? Det gick så bra så.